Hej och välkomna till Inför helgen med Elisabeth och mig här i Blå rummet. Och det är ju en torsdag nu istället för en fredag. Ja, ja. För att det är en afton. Ja, ja. Helgen går ju in på fredagkvällen. Mm. Allhelgonafton. Ja, och det är ju allhelgonafton. Ja. Så på fredag går helgen in, så nu lägger vi in han. Och i år infaller allhelgonafton på allhelgonadagen. Mm, det är ovanligt, va? Ja, det är inte ofta det är så. Det är lite skumt, va? Ja. Vet du varför det kan bli så? Eller varför vi både har som olika grejer? Nej, det vet jag inte. Det står ju allhelgonadagen på den 1 november. Ja. Men sen så är det i kyrkoåret där vi firar, det står i kalendern också, så är det alla helgons dag på lördagen närmast efter 1 november. Va? Ja. Så alltså är allhelgona afton på fredagen före den lördagen. Mm. Och sen på söndag alla själars dag. Och det här beror på att alla helgons dag har ju firats jättelänge i kyrkan. Och på 800-talet så flyttades den då till 1 november. Mm. Och det är ju alla helgon, och inte bara de som var kanoniserade, utan alla som var goda föredömen och har levt ett gott kristet liv, alltså som förebilder för oss, skulle ihågkomma sådana här dagen. Va? Och sen på söndagen heter det alla själars dag. Ja, precis. Men eftersom, mer en praktikalitet tror jag, så i de flesta kyrkor så har vi ju liksom minnesgudstjänsten för våra avlidna, även ifall kanske inte alla kan räknas som helgon eller kanoniserade. Nej, nej, men då är det ju för de avlidna, fast vi firar, fast vi firade då på alla helgons dag. Mm. Men det här med att allhelgonadagen finns också i kalendern, det beror ju på att på 1700-talet gjorde man en stor kalenderreform. Mm. Och 1772 så bestämde man att alla helgons dag skulle då firas då på den här söndagen närmast efter 1 november. Mm. Och sen 1953 så bestämde man att de behövde en helgdag till på hösten. De tog bort den på våren i den stora helgdagsreformen. Då flyttar man det till lördagen. Ja. Då flyttar man det till lördagen, så blir alla själars dag på söndagen. Ja. Och sen fick då 1 november behålla namnet allhelgonadagen. Mm. Men det andra heter alltså alla helgons dag på söndagen, eller på lördagen. Och då, men man kan inte säga allhelgonas dag afton, utan blir allhelgonafton. Mm. I alla fall då på fredagen. Ja. Och då blir det alltså som i år allhelgonafton på allhelgonadagen. Det är, det är lite kul. Ja. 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 Om man tycker bara lördag reser och sånt där. Ja. Sen det vi, som sagt, då har vi minnesgudstjänsterna då, för folk tänder ljus. Och sen är det ju skönt. Alltså på ett sätt, vi har ju haft en underbar höst. Jättefint väder och mycket sol, men nu när det börjar bli mörkt så är det ju så härligt att få börja tända ljusen. Och tända ljus och också tända. Det betyder ju så mycket att tända ett ljus. Vi tänder ju ljus för dem vi minns, de vi saknar, och de finns med oss i minnet. Och i många kulturer är det ju verkligen så här att man, så länge man tänder ett ljus, då liksom lever minnet kvar. Ja, på ett särskilt sätt. Ja. Men det här är kanske för oss också. Det här är ganska nytt, visst är det, i Sverige. Det är först i början på 1900-talet som det börjar sändas ljus på gravar. Allt är relativt. Ja, men det är inget jättegammalt sedan. Nej. Och på 1800-talet, fortfarande slutet, då tände man faktiskt bara ljus och gravar det till jul. Mm. Men sen det här med på allhelgonadagen, det sägs bland annat att det kan ha varit italienska porslinsarbetare på Gustavsberg som började med det i Stockholm. Alltså. Och sen spred det där sig, och under 10- och 20-talet och 30-talet. Och sen efter andra världskriget, då fick det riktig fart, så att säga. Va? Och sen spred det sig ut från innovationscentra då, Stockholm till exempel, och spred det sig ut över landet. Och, det är ju en fin sed. Ja, så när jag växte upp så var det inte, jag har inget minne av att man tänder ljus väl heller. Fast nu tänder ju i kyrkan, eller svenska kyrkan, vi tänder ju hur mycket ljus som helst hela tiden. Ja, visst. Men då var det många i kyrkan, gamla präster som protesterade mot det. Jag har en känsla av att de tyckte att det var katolskt. Ja, jag tänker också att i katolicismen har man nog hela tiden tänt väldigt mycket ljus. Mm. Men nu gör vi det också, och i alla sammanhang, men just på allhelgona så tänder vi ljusen på gravarna för att minnas våra nära och kära. Va? Och på vår minnesgudstjänst som vi då firar just på alla
helgonsdag på lördag. Då tände vi ljus för alla som har gått bort i församlingen under året sedan förra helgonahelgen. Ja, och det är jättefint att kunna göra det. Ja, och vi tänder också ett ljus för alla som har gått bort. Ja, extra ljus. Ett extra ljus. Ja. Det är därför vi har ett extra ljus här idag. Som vi ska tända i slutet här. Ja. Till TV. Nej, men det här är en jättefin helg som betyder mycket för många. Det är viktigt att ha en plats att gå till med sin sorg, men också att få göra någonting så konkret. Det här med att tända ljus, det är inte bara vid gravarna, utan de här ljusbärarna vi har i kyrkorna. Mm. Och jag tänker det har också blivit exploderat det. Alltså. Men i vårt samhälle idag, det är så många som inte har möjlighet att åka till släktgraven. Nej, eller så. Det. Människor bor ju så utspritt nu för tiden så att det här att ändå kunna tända ett ljus, gå in i en kyrka, gå fram till ljusbäraren och tända ett ljus för och tänka på sina anhöriga. Det kan man göra i vilken kyrka som helst. Och det är väldigt många som gör det. Och också när det händer någonting som skapar oro eller någonting som händer i världen, så är det många som går in och tänder ett ljus. Men det är en slags bön utan ord. Precis. Och det här kom faktiskt så sent som 68 det första. Det var i Uppsala. Ett stort ekumeniskt möte. Martin Luther King skulle vara med, men han blev mördad innan. Det var, sägs det, Martin Lönnebo i Uppsala som kom på den här idén att man skulle göra ett jättestort träd. Det var för världsfreden och också till minne av Martin Luther King. Ja. Och en stor ljusbärare i Uppsala domkyrka. Och det här sen kopierades. Man gjorde mindre på andra kyrkor och till slut så man började masstillverka till och med sådana här små runda ljusbärare. Och inom ett par decennier hade nästan varenda kyrka i Sverige en ljusbärare. Det fanns inte tidigare. Alltså. Nej. Och det är ju en väldigt fin tradition. Det är jättefint. Ja. För att det betyder någonting att tända ett ljus. Det gör någonting med oss. Mm. Det samlar oss och våra tankar och vår saknad och vår oro. Ja, precis. Det är ju där liksom en del andra traditioner, utländska traditioner som smyger sig in. För det är ju egentligen då, det är kvällen, fredagskvällen nu i år då, som man i USA har det här trick or treat och Nej, är det? Alltså, fredagen är ju alltså den riktiga allhelgonadagen. Ja, men vilken? Så att det alltid är det, Halloween är alltså alltid den 31:a då. Jaha. Och det var ju irländarna som tog det till USA och det är en katolsk sed. Det var ju helgondag. Ja. Och då All Hallows Eve, alltså aftonen för helgonadagen, det blev ju då Halloween. Ja. Och sen har det blandats upp med en del förkristna föreställningar och med lite fester från döda från Spanien och med keltisk den här höstfest. Och med ganska mycket kommersiell påverkan. Ja. Alltså, det är ganska oskyldigt samtidigt. För att det är ett sätt att bearbeta döden också det här, att ha en dag för alla döda. Ja, och alla barn får en anledning till att äta mycket godis. Ja, det brukar alltid slå an. Men det är som sagt det första. Men i Sverige så har jag upptäckt att där är det många som firar då Halloween på det som är för oss är allhelgonaafton, nämligen fredagen. Ja. Men hur ska man säga? Men du har inte tänkt att klä ut det eller någonting sånt? Kan jag inte berätta. Nej. Nej. Skrämma dem lite barn för kommer bli godis. Ja, nej, det tycker jag. Nej, vi gör inte det i år heller. Nej. Det är en allvarlig helg. Sorgen och glädjen går alltid väldigt nära varandra. Så det, de här festivalerna för de döda är till exempel i Spanien. Det kan ju vara ganska festliga tillställningar. Ja. Och man får ju ändå tänka att, liksom, att de finns på ett bättre ställe. Mm. Alla våra älskade, nära och anhöriga. Det är det helgen handlar om också. Både alla själars dag och alla helgons dag. Det är ju vårt evighetshopp alltså. Ja, precis. Ja. Att det inte är slut i och med döden. Ja. Döden och livet är så nära sammanflätade med varandra. Jag har spelat ett stycke som Nat King Cole. Alltså en gammal, riktigt fin gammal evergreen. Det är Unforgettable. Oförglömlig. Det passar väl jättebra in på den här helgen. Va? Och när han hade gått bort så gjorde hans dotter Natalie Cole. Hon gjorde en duett med sin far. Alltså
efteråt. Alltså, så han sjöng på en storbildsskärm och hon sjöng med honom. Det var väldigt fint. Det är starkt, det är starkt. Ja. Alltså. Ja. Och då får vi höra ett orgelharp på den. Det får vi göra. Då lyssnar vi på det. Ja. Vilken fin inledning på den här helgen. Ja. Ska vi ta och tända ett ljus här nu för dem som vi tänker på. Jo, våra nära kära men också alla i, som vi under året i församlingen har fått följa till den sista vilan. Alla som har gått för oss. Ja. Önskar vi er en riktigt fin allhelgona helg. Mm. Ha det bra. Hej då. Hej då.